Varmt välkomna till ett Gotland och in i mitt kök. Och dagens avsnitt är ett betalt annonssamarbete ihop med Lönneberga, som jag också är väldigt stolt ambassadör för. I dagens avsnitt ska vi göra en riktigt härlig och lite så här adventsanpassad kycklinggryta som vi serverar med ett uppsmakat ris. Och vi ska använda min favoritdetalj när det kommer just till kycklingstyckdetaljer, och det är en kycklinglårfilé. Varför är det då min favoritdetalj? Jo, för att den innehåller betydligt mycket mer fett än någon annan detalj. Samt att man kan vara lite mer liksom hårdhänt mot den och få en så här riktigt härlig stekyta, och ändå är den saftig och god. Och sen går den ju att använda liksom i det här fallet som i grytor, eller steka hel i ugnen som jag också brukar göra, liksom med någon härlig marinad. Eller varför inte steka på din stekpanna som du brukar göra med en vanlig filé. Jag ska börja med att missanplassa alla detaljer som ska ha i den här grytan. För att riset, det kokar redan på spisen. Och i det här riset så har jag haft salt, och sen har jag bara kokat det enligt anvisningar på förpackningen. Och i den här grytan ska vi ha gul lök. Och jag gillar ju att man ser liksom bitarna utav löken, så jag kommer att låta den vara lite liksom större tärningar i det här. Och ett bra tips här när du hackar lök, och undvika att skära helt enkelt, så såg ni ju precis nu hur jag gjorde. Men det finns ett annat knep, man delar den i kvartar så. Så här. Och sen så skär man åt det hållet först. Sen vänder man den en kvarts varv och skär ner så. Och sen kan man bara skära så här. Och på så sätt behöver du inte skära med kniven emot handen, och undviker då eventuella skador i köket. Utöver den här löken i våran gryta så ska vi ha chili. Och jag vill ha ganska mycket chili. För att jag tycker att hettan tillsammans med saffranen blir väldigt, väldigt trevligt. Och här känner du ju efter själv liksom lite grann hur mycket du vill ha. Men jag hackar ner det med kärnhus och alltihopa. Och ingefära är ju någonting som passar väldigt bra ihop med saffran. Och då finns det ett litet knep när man ska skala bort det här skalet. Och då tar man en helt vanlig sked. Och sen så drar man bara så här. Så lossnar skalet väldigt, väldigt enkelt. Den här ingefäran vill jag ha väldigt tunt skuret. Och liksom i hacka ner den här så tunt du bara kan. Så först i stavar. Sen så samlar man ihop det. Och sen små, små, små fina tärningar. Och det här nu tillsammans med liksom grädde, fond och salt, peppar samt den här härliga saffranen kommer vara våran liksom gryta. Och jag vill inte gå på för mycket med liksom olika smaker, för jag vill ju ändå att saffranen ska få tala för sig. Däremot i riset sen så ska vi krydda upp det här med en liten speciell peppar. Men nu tycker jag att vi riktar blickarna emot kycklingen. Steka kyckling till den här grytan kan man göra på många olika sätt, men jag rekommenderar att man gör det i en sån här hög stekpanna, kallar jag det. Men det finns säkert något annat fint ord för den. Men en stekpanna med ganska hög kant. För då kan du gå på och bryna den här kycklingen ganska mycket. För man vill ju ha den här maillardeffekten som jag har tjatat om väldigt många gånger. Jag kommer faktiskt steka i olivolja, och det tycker jag liksom ger en härlig gräsig ton till den här rätten. Man kan absolut steka i vanlig rapsolja, liksom en neutral rapsolja. Men jag tycker olivoljan passar väldigt bra här. Nu så ligger den ju i sitt tråg, vilket är jättebra att använda som arbetsyta när man saltar och pepprar kycklingen. Och jag tycker man ska göra det även nu liksom innan, runt om hela, för det då liksom sätter det sig alla liksom håligheter på kycklingen och går in ordentligt. Och sen så kommer det såklart smakas upp ännu mer sen med själva grytan.
Nu är oljan i pannan varm, så då kan vi ha i kycklingen. Nu är liksom den här på nästan högsta värmen. Och nu kanske ni undrar så här, men Gabriel, ska du ha hela kycklingbitar i grytan? Ska de inte skära ner dem i mindre bitar? Nej, det tycker inte jag. Jag tycker att det här är en sån mör och saftig och fin styckdetalj på kycklingen. Så jag tycker att vi liksom bryner på den här hårt nu. Den kommer krympa ihop något. Och då är det mycket enklare också att hålla liksom den här härliga saftigheten i kycklingen än om vi skulle dela ner den i jättesmå bitar. Och någonting som jag tycker är väldigt bra med just lårfiléerna är ju att, som jag sa tidigare, innehåller mycket mer fett än kanske andra detaljer. Och det skänker ju också en härlig smak till den här grytan. Nu håller vi inte på att peta för mycket i stekpannan, för jag vill få verkligen en tydlig yta på den här kycklingen. Nu har vi fått en väldigt fin yta på undersidan här. Kolla. Det kan vi vända. Gyllenbrunt och fint här. Och nu har kycklingen fått färg på båda sidorna. Då kan vi ta ner värmen lite grann så att det inte är så där extremhett i pannan. Nu så ska vi löken. Och den här löken vill jag egentligen bara mjukgöra i stekpannan, för då får man fram en så här härlig sötma i löken. Så den här behöver egentligen inte få så jättemycket färg. Vi kan också ha i chilin, för att när chilin värms upp lite grann så säger man att den liksom pignar till sig och väcks till liv. Och så är det generellt. Speciellt med liksom torra kryddor. Nu har löken mjuknat något. Jag kan gå i med saffranen. Och den vill jag också väcka till liv lite grann i värmen här. Innan vi slår på resterande delar. Och nu infinner sig en väldigt härlig doft här i köket från saffranen. Det är lite så här lussebulle över hela. Sen så ska vi ha kycklingfond. Det här är utspädd kycklingfond. Och hänger ni inte med nu så finns ju receptet i beskrivningen såklart. Grädde. Sen kan vi ha i våran ingefära också nu. Vi kan också passa på att salta upp det här lite grann. För nu ska det här få puttra tills det har gått ihop sig ordentligt. Så att det blir liksom en härlig såsighet och kycklingen är så här, nästan faller isär. Och nu ska kycklingen stå och puttra ett tag så vi vänder blickarna emot det stekta riset. Och då har vi ett kokt ris här. Och det här är ett basmateris, alltså inte ett klibbigt ris, utan ett som liksom faller isär ganska lätt. Till det här så ska vi ha kål. Vi börjar med grönkål och så strimlar vi ner den fint. Och här tycker jag man kan gå med skälk och alltihopa, för det kommer liksom mjukgöras i pannan sen. Olivolja har vi i stekpannan. Och här ska vi ha ganska mycket. Det ska bli en liten såsighet som riset suger upp. Och hur ska vi krydda det här riset då? Jo, vi kommer att ha en krydda som heter Sichuanpeppar. Och det här är ju en peppar med väldigt mycket hetta. Och den här hittar du liksom i lite asiatiska affärer. En asiatisk krydda helt enkelt. Och då är det så här att det är skalet som man äter på den här Sichuanpepparn. Det här har jag rostat innan nu. För det är också ganska viktigt att rosta den här. Som alla andra liksom, torra kryddor så växte till liv. Och sen så ska vi mokla det här. Sen ska vi liksom blanda ihop det här med vårt ris. Och här ska man vara lite försiktig med den här Sichuanpepparn sen. För att det här, den ger liksom en liten stickig känsla på tungan om det blir för mycket. Men den är ganska behaglig om det är liksom lagom. Nu har oljan hettats upp i stekpannan och har i grönkålen. Var lite försiktig här, ha gärna ett lock nära till hands. För att det kan bli så att det liksom sprätter ganska mycket när grönkål går i liksom olja. Vi ska ha en annan kål i den här och det är brysselkål. Och brysselkål är en favorit hos mig men också liksom lite hatad. För att det värsta jag vet med brysselkål är när man får den så här sönderkokt. Och det vill man absolut inte ha i det här. Så jag kommer göra så att jag plockar bladen här, de yttersta bladen. De här som är lite fula, de får man ha i någon buljong eller någonting annat. Sen skickar jag bara i dem hela här.
När man kommer ner så kan man dela den här lilla biten och ha i den. Och här är det ganska viktigt att salta också ganska mycket. För kål är en sån sak som kräver ganska mycket sälta tycker jag. Och när kålen börjar mjukna lite grann, då kan vi ha i vårt ris. Och nu har jag plattan på ganska hög värme för jag vill få liksom en liten yta på det här riset. Och nu kan vi gå i med den här Sichuanpepparn. Men var lite försiktig med pepparn som sagt. För den är bättre att liksom ha i lite extra i slutet om du tycker att den inte smakar tillräckligt mycket Sichuan. Än att överpeppra, för det blir väldigt svårt att liksom ta ner det på något sätt sen. Och även i lite peppar här. Vanlig svartpeppar. Och sen så är det ju som med allt här, nu måste vi smaka av här. Se vart vi hamnar, liksom, så att det inte blir för mycket Sichuan. Jag kommer kunna ha i lite mera Sichuanpeppar. Och sen kommer jag kunna salta det här ganska mycket. Nu är riset klart och kycklingen börjar bli färdig, så nu är det dags för oss att lägga upp. Alltså en variant på en saffranskycklinggryta med ett uppsmakat ris. Och låt oss testa, det här är faktiskt första gången jag gör just den här rätten, ska helt ärligt talat sägas. Och här väljer du själv hur löst du vill ha såsen, men jag vill gärna ha den ganska så lös så att den liksom sugs upp utav riset. Det tycker jag blir allra allra bäst. Det här är faktiskt otroligt gott med den här Sichuanpepparn som är i riset tillsammans med den här härliga saffranen och lite hetta från chilin. Och just att man kör kycklingen hel i grytan gör ju att den behåller alla safter och skänker en väldigt, väldigt härlig smak och djup till hela grytan. Det här tycker jag verkligen ni ska testa nu i vintermörkret. Och väljer ni att lägga ut en bild på sociala medier så tagga mig gärna där. Och ni vet ju om att Lönneberga har ju enormt många andra styckdetaljer från kyckling som ni också kan använda till den här rätten. Men just nu så valde jag att använda lårfilé. Om inget annat händer så ses vi igen nästa vecka hoppas jag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Ha det så gott tills dess.